Välkomna till Slutspelsmagasinet 2014. Vi står emot en kvartsfinal mot Brynäs. Börjar borta söndag och fortsätter sen hemma på tisdag och så vidare. Men det är en serie som vi har sett många år, Jörgen. Färjestad mot Brynäs. Ja, det här är ju ett riktigt klassiskt slutspelsmöte. Det är faktiskt 10:e gången i slutspelssammanhang som Färjestad och Brynäs stöter på varandra. Första gången var redan 1976. Elitserien var nästan nyfödd. Då möttes de i final. Och 76 och 77 så vann Brynäs över Färjestad. Och totalt sett så står det 6-3 till Färjestad på de här 9 mötena. Så att vi har lite att gå upp på dem. Ja. Mm. Men sista gången det begav sig, då drog Brynäs längsta strået och gick ända ut, va? Precis, 2012. Brynäs fixade den serien. Och den ska vi väl ta lite revansch på den här gången, tycker vi. Därför ja, att, får vi göra. Och en kille som har varit med i många slutspel vad gäller Färjestad och mött Brynäs en hel massa gånger annars är den här killen. Det här man går och väntar på faktiskt. Det är nu solen skiner och det blir viktiga matcher. Det är där man det drömmer om att få spela och det är där man alltid ser fram emot. Din egen säsong har ju varit lite som laget. En hygglig början, strul i mitten och sen kommer lite starkare på slutet. Är det rätt uppfattat? Ja, ungefär. Kom tillbaka tidigt från skada. Gick väl ingen vidare. Första fick kämpa i början. Laget gick dåligt. Sen så spelade jag ju inte på nästan 6 veckor. Och sen efter jag kommit tillbaka från det så tycker jag att det har gått väldigt bra. Den där perioden du stod utanför laget, hur var det att vara där i? Nej, det var riktigt tungt faktiskt. Det är klart att det var en ny erfarenhet. Och man förstod lite varför, men ändå inte jag. Men att, det var ju viktigt att kämpa sig tillbaka och träna extra på egen hand för att vara tillbaka i den positionen jag är nu. Så att det som inte dödar den stärker den. Jag tycker det ser ut som att du är väldigt engagerad i laget. Alltså nu pratar mycket med spelarna, går igenom. Är det liksom taggningen på gång riktigt nu? Ja, men det är väldigt viktigt att alla förstår varandra där ute. Att vi har den planen vi har, att alla är med på den och ingen har några frågetecken. Så det är viktigt då, speciellt som äldre spelare, att vi får med alla på skutan nu. För att om en avviker lite för att han tror att han gör rätt fast ändå inte, så kan det bli väldigt fel. Så att, det är väldigt viktigt nu att vi alla är på samma sida. Hur känns harmonin i gruppen inför det här slutspelet? Du har ju varit med i en annan Färjestadgrupp och andra också. Ja, det känns bra tycker jag. Vi som sagt hade väl, det har ju varit lite upp och ner då, men slutet nu har vi ju ändrat lite på hur vi ska spela och det har ju avslutat starkt och jag tycker de i laget ser väldigt pigga ut, så att, jag är positiv till det hela. Känslan av att se de där raka armarna gå i taket är lika skön för dig som oss andra antar jag, men vad tror du inför slutspelet? Hur går det för oss? Jag tror det kommer gå bra. Jag hoppas vi kommer vinna kvartsfinalen och att jag får sträcka upp händerna i taket några gånger. Vinna matcher och göra mål, det är bland det roligaste som finns. Så att, jag älskar verkligen att göra mål. Christian Berglund, sugen på slutspel som alla andra som gillar hockey. Och Färjestad säsong i år har ju varit kanske allt annat än en räkmacka, Jörgen. Är vi nöjda nu eller ber vi inte om ursäkt för den här slutspelsplatsen antar jag? Nej, men det ligger ju inte riktigt i den här föreningens natur att vara nöjda i det här skedet av säsongen. Utan det nu vill mycket ha mer. Va? Men precis som du säger så har det varit en fruktansvärd berg- och dalbanesäsong. Och vi har varit med om allting från folk som har sagt upp sig och slutat och folk som har fått sparken och översvämningar i omklädningsrum. Vi har nog sett det mesta den här säsongen och det känns som att någonstans har det svetsat ihop den här gruppen också och det här laget. Så jag tror att det här kan bli riktigt spännande. Ja, det känns på atmosfären inne i omklädningsrummet och på träningen att det är taggat, det är suget. Mm. Jag tror att en hel del gamla pjäser som har varit lite halvtrögt under säsongen kan visa sig från en helt annan sida när vi nu går in i det där som de älskar allra mest, playoff hockey. Ja, killen som vi nyss såg, Christian Berglund, är en av dem. Han har riktigt trampat igång och vi har sett honom på träningen idag. Och han ser livsfarlig ut för allt och alla där ute just nu. Så det är riktigt skönt att se. Och man märker det här på träningarna de här senaste dagarna. Att det har skruvats upp. Det blir tuffare på träningen. Man kör på varandra. Det blir lite grinigt, lite gnälligt. Och det är taggigt och det är skönt. Och det är ett tecken på att vi är på. Sen känns det också att det här med att ja, vi har inte 10 matcher kvar. Utan vi har 1, 2, 3, 4 vet vi. Sen vet vi inte mer. Utan det är en match i taget hela tiden. Och det känns som att det har infunnit sig något lagt lugn. Ja. Inte lugn på det lata sättet utan ett lugn i harmoni. Ja, och jag tror att det där är någon slags, ska vi kalla det här som brukar sitta i väggarna eller slutspelsrutin eller vad ni vill. Alltså att laget vet vad det här innebär att vara i slutspel och man vet att man har gjort det bra tidigare och det kanske ger det här inre lugnet. Va? Man vet att det är jämna fighter mot Brynäs. Vi har helt jämnt i stort sett den här säsongen mot dem.
Det har gått till sadden och det har gått till straffar och det har avgjorts varsin, tror jag, under ordinarie tid. Ja, dessutom är det ju två lag som sista svängen i SHL har gått ganska brant uppåt. Ja, båda lagen är alltså de två formstarkaste just nu i ligan och det bäddar ju för att det blir tajta. Och vi ser ju att det här trash-talket börjar ju lite grann. Granström är ju redan igång uppe i Gävle och talar om att vi ska spela fysiskt på Färjestad och det brukar bli härliga fighter då. Ja, det finns ju folk här som tycker att det är helt okej också, så att det tror jag inte blir något problem. Tror jag säkert. Vi har en ny lagkapten som tar oss in i det här slutspelet och vi lyssnar lite grann vad Ole Christian Tollefsen tycker om att vara lagkapten i Färjestad i ett slutspel. Vad är din känsla när vi nu går in i slutspelstider? Nej, men det är den bästa tiden av året. Grundserien blir på något sätt en transportetapp. Klart det blev jättespännande på slutet, men möter Brynäs en första runda, två formstarka lag, så det blir en jättekul kvartfinal. Det är din första, det är ditt första slutspel som kapten i Färjestad, är det något speciellt, känner du? Ja, men absolut. Jag kom hit för att vinna och jag känner att det här är ett steg på riktig väg och som kapten också så ska man ju försöka leda gruppen och vara ett bra exempel, även om man har jättemycket bra ledare in i rummet, men det är lite kul. Om man tänker tillbaka på säsongen och hur den har varit, är det någonting som man kan ta med sig som en positiv grej nu när man verkligen är i slutspel? Att vi är här där vi är idag. Det har varit en konstig säsong. Det har varit mycket upp och ner. Vi har varit jättebra till tider, vi har varit jättedåliga till tider, men nu på slutet tycker jag vi har haft en bra känsla i gruppen. Vi har spelat tight, vi har varit en Färjestad-maskin som man alltid har hört talas om, så det är kul att kunna vara här än. Finns lite känslan om att det finns inget att förlora nu? Nej, men så är det ju. Klart, vi vann inte i fjol, så vi har allt att vinna. Vi är en grupp som är taggade, vi är redo för Brynäs och vi vill göra allt för att vinna. Dina förväntningar på dig själv och dina lagkamrater inför slutspelet då? Nej, men för mig själv så är det att jag ska gå ut och leda på det sätt jag vet jag kan. Spela hårt och göra de ting som ska till i slutspel. Göra andra trötta och ledsna på mig. Och så får de andra gå ut och skåra. Du spelar ihop med Magnus Nygren och har gjort den senaste tiden. Hur funkar det tycker du? Ja, men jag och Nygga, vi spelat ihop i fjol också och det är alltid kul att spela med Nygga. Han är en offensiv spelare så får jag ta honom det bak och så får han följa på upp. Det har han bra på. Det är att vi börjar på bortaplan. Vad ser du på det, positivt eller negativt? Nej, men det är lite, egentligen så är det en god känsla att man inte behöver att, liksom, att man ska vinna första matchen. Klart vi ska ut och vinna första matchen, men att då har man inte den hemmafördelen och de grejerna där. Kanske åka iväg och inte tänka så mycket. Gå ut och spela i Brynäs och göra de ting vi vet vi kan. Vår nya lagkapten alltså, som kom hit till Färjestad för att vinna. Och vi har ju vunnit förut, nio gånger faktiskt. Mm. Brynäs är lite värre, men det hände lite längre tillbaka. Långt, långt tillbaka. De var bra då, de var riktigt bra. Men nu är det vår tur igen tycker jag och vi kan väl avsluta programmet med att kolla på hur det kan se ut i den här stan när det går riktigt, riktigt bra. Tillsammans.